Hello there sparkles, what's up? Idag så tänkte jag visa er hur jag gjorde den här sminkningen, vilket är typ exakt samma som jag gjorde i min senaste video. Men i den här så är det mycket mer varma färger som används, och det här gör jag för att ni ska kunna anpassa sminkningen till just eran hudton om ni känner för att hitta på något liknande på Alla hjärtans dag. Hoppas att ni känner er lika sexiga som jag gör här, så sätter vi igång! Jag börjar som vanligt med min primer från Makeup Forever och fördelar den i ansiktet, och notera att jag alltid drar uppåt eftersom vi vill inte ha those wrinkles, honey. Och för att förebygga det så drar vi uppåt, annars hjälper vi dem bara på traven om vi drar neråt. Sen kommer jag använda en blandning av min NYX Liquid Illuminator och min foundation från Rimmel Lasting Finish och blanda dem eftersom jag vill ha ett väldigt glansigt och skinande resultat. Så jag blandar de två på baksidan av min hand och fördelar sen jämnt ut i ansiktet, eller jämnt och jämnt, men någorlunda jämnt i alla fall. Sedan använder jag bara en kompakt rundad borste och blandar ut med cirkulära rörelser. Det är ett svårt ord för mig att säga, cirkulära rörelser. Går inte! Sen använder jag samma borste och bara duttar lite överallt eftersom vi inte vill ha några borstlinjer som lätt kan hända. Sen medan vi har ett litet dansparty här så kommer jag även lägga concealer, och det här lägger jag främst på alla mina beloved pimples. Och det här kommer jag bara blanda ut med mina små fingrar i väldigt mycket duttande rörelser. Sen, eftersom jag vill ha ett riktigt glansigt och glittrande ansikte, så tar jag min slikpalett och färg nummer 2 och kommer lägga med mina bara fingrar på kindbenen. Sen ska vi sätta ansiktet, men eftersom jag inte vill bli matt så lägger jag mitt löspuder här från Lumene i färgen Translucent och en jättestor fluffig borste från Real Techniques och lägger den på sidan av ansiktet. Inte alls mycket i mitten eftersom jag vill behålla glansen och lystern där. Sen var min tanke att contoura lite lätt bara, så jag tar färgen Dark Cocoa med en foundationborste och lägger under mina kindben bara. Och blandar ut det lite med en fluffig borste bara. Danspartiet fortsätter och det är dags för bronzing. Jag kommer använda mitt kompaktpuder från Makeup Store i färgen Chocolate och bara värma upp ansiktet en aning. Inte alls lika mycket som jag brukar. Jag vill ha det rätt så naturligt idag. Sen är det dags för blush och jag håller mig till att jag vill ha det skimrigt och glansigt och använder därför mitt blush från NARS i färgen Orgasm
vilket har lite guldglitter i sig och därav kommer ge en väldigt fin lyster på kinderna. Jag vet att jag redan har en highlighter på mig, men jag vill ha mer. Så jag använder då mitt The Balm The Mary Luminizer med en highlightingborste från Real Techniques och lägger precis på kindbenen över min blush. Nu är det dags för mina ögonbryn. De gör jag off cam med dessa två produkter från Anastasia Beverly Hills. Sen alltid när jag jobbar med ögonskugga så använder jag en primer eftersom jag har rätt så oljiga ögonlock. Så då använder jag den från Isadoras och bara fördelar över hela ögonlocken. Sen när vi kom till ögonskugga så använde jag min Too Faced Chocolate Bar Palette och använde färgen Salted Caramel. Nu hinner ni inte se det här, men det är andra raden, första färgen, och lägger i min globlinje som en transition shade. Sen för att göra den här sminkningen lite mer rosa och varm så använder jag en rosa färg från Coastal Scents och lägger i globlinjen fast med en smalare borste så att den blir mer väldefinierad. Tillbaka till The Chocolate Bar så använder jag färgen Strawberry Bonbon, vilket är en ljusrosa färg, och lägger på hela ögonlocket för att ljusa upp lite. Och eftersom jag nu saknar lite skimmer på ögonlocket så använder jag även en färg från Isadoras kvartett ögonskugga i färgen Ocean Dream. Och bara lägger över Strawberry Bonbon. Förlåt för exponeringen här, jag vet inte vad som händer, ni ser inte färgerna. Men jag använder i alla fall en lite mörklila och lite ljusare mörklila, eller vad man ska säga. Och lägger i yttre vrån av ögat för att göra lite djup. När jag inte längre har så mycket produkt kvar på borsten så tar jag det resterande och lägger på under fransraden. Inte mycket, bara lite grann. Än en gång ledsen för exponeringen, men nu i alla fall tar jag en mörk, varm brun med en snedskuren smal borste. Och den kommer då användas som eyeliner så att det inte blir en jättehård svart eyeliner. Tillbaka till The Cocoa Contour Palette. Och så använder jag Light Cocoa och lägger på brynbenet. Sen går vi raskt över till fransarna och då kommer jag böja dem med denna böjare. Och sen lägger jag på lite mascara och då använder jag den som för tillfället är min favorit i min kollektion. Och det är Lash Sensational av Maybelline. Sen ska vi jobba lite med munnen också så att man ser kyssvänlig ut. Och då kommer jag använda min läpppenna, min favoritläpppenna från MAC i färgen Nice and Spicy. Och så outlinar jag dem. Eftersom jag inte har så mycket till överläpp så måste jag, eller måste, men jag vill göra dem lite större. Och sen fyller jag bara i dem lite snabbt med samma färg. En annan MAC-produkt på ingång. Jag använder deras läppstift i färgen Velvet Teddy, vilket är en varm nude färg som jag bara lägger över hela. Vi ska inte skapa någon ombre här inte. Dock för att göra en lite extra välkomnande så använder vi även ett läppglans från Makeup Store i färgen Safari Sunset och är en
varm färg med lite guldglitter i som kommer passa jättebra till nästa steg också. Som är att använda Isadoras Glitter Lash and Brow Brush on Gel i färgen Gold. Och lägga på ögonfransarna just för att få eventuellt en liten extra bling bling. Som kanske kan flirta till sig din partner lite extra. Och vips så var den här looken skapad. Jag blev väldigt nöjd, jag hoppas att ni tyckte att det var intressant. Och förhoppningsvis fick ni lite inspiration också på vad ni hade tänkt ha på er till Alla hjärtans dag. Man kan ju absolut bara ligga hemma och ha det mysigt själv utan smink. I totally support that. Men ja, förhoppningsvis så tyckte ni om den här videon. Likea då om ni tycker om mig, subscriba. Så ses vi i min nästa video. Pussy puss! You wanna say no, what do you mean? Ooh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Ooh, I think that I found myself a cheerleader.